Bon, pas bien. Steve Pierre Bandeas. Long Venster. Det är bra. Snyggt, Tobbe. Bra där. Snyggt. Bra där, Tobbe. Snyggt. Snyggt, Andreas. Ja. Överhand, Andreas. Överhand. Det är bra. Det är bra. Ja, det är snyggt. Snyggt, Tobbe. Bra. Kom igen, Andreas. Bra, Tobbe. Bra, Andreas. Bra, Andreas. Uppercut. Uppercut, Andreas. Snyggt, Tobbe. Bra, Tobbe. Det är bra. Jättebra. Bra där. Bra. Snyggt. Ja. Det är bra, Tobbe. Bra, Andreas. Bra, Tobbe. Bra. Där ja, bra. Snyggt. Kom igen, Andreas, upp med händerna. Bra, Tobbe. Bra, Tobbe. Bob and weave, Tobbe. Ja, det är bra där. Bra. Bra. Bra, Tobbe, bra. Kom igen, Andreas. Jag gör sådär, så ta med en pushkick. Kick. 40 sekunder kvar nu. Kom igen. Det är bra. Bra, bra. Bra. Snyggt. Bra där.